Då filmar Sofie. Droppa en kort. Nej, hur man dansar den nu. Jag vet, jag kör på. Nej, den filmar nu så vi bara ta. Vi kommer här. Jag tror det här blir bara snabbt. Ställ dig med. Hon aktar på dig sen när vi kommer. Okej, okay, kanske vi är död. Jag är död. Ah, orkar inget sådär. Jag ramlar av. Jag ramlar av. Åh, jävlar. Jävlar, vi har tunn trappen. Det kanske. Nu går vi och kollar på film. Oj, mitt hår är blött. Vi har haft i munnen.